Hej och välkomna till Sankt Knuts torg. Idag inleder vi vår cyklande intervjuserie med politiker i Malmö. Jag befinner mig här med Martin Molin från Centerpartiet. Hej! Hej! Vem är du? Men Martin Molin från Centerpartiet som sagt. Jag är ordförande i Centerpartiet i Malmö och Centerpartiets representant i stadsbyggnadsnämnden. Och förutom det så har jag ett jobb som trafikplanerare. Så att cykelfrågor är ju en favorit för mig kan man säga. Ja, cyklar du ofta? Ja men i princip, jag har ingen bil så att jag cyklar, går och åker kollektivt. Men mestadels cykel. Ja. Och det här är din cykel? Ja, precis. Rätt ny efter min förra cykel fick en annan ägare lite ofrivilligt. Så att det är köpt den på Blocket. Skönt att ha liksom en lagom ful cykel i Malmö för att den inte ska bli, den förra var lite för fin. Ja, det händer ju att i Malmö att man får att en cykel får ny ägare. Ja men precis. Har du andra cyklar? Nej, tyvärr. Hade gärna haft, men vi har lite plats i bostadsrättsföreningen. Så att jag nöjer mig med den här och så lite Malmö by Bike och så brukar jag kunna låna partiets lådcykel om jag ska köra någonting lite större. Ja, det brukar vara ett problem att det är ont om att man inte har plats för cyklar på alla ställen. Utan då kan det vara bra med sådana här lånesystem till exempel. Ja, men så är det ju. Definitivt. Det är bra att kunna använda lite olika cyklar när man behöver det. Men den här klarar jag mig fint på. Och idag ska vi titta lite på Malmös cykelinfrastruktur och höra vad Centerpartiet har för idéer om hur det ska kunna bli bättre. Precis. Så ska vi ta och cykla iväg då? Vi gör det. Nu kör vi! Ja, då var vi ute på den nya cykelbanan längs Sankt Knuts väg. Just det, precis. Eller ny. Den är väl en 10 år nästan. Ja, precis. Ny i Malmö-mått mätt. Det har ju inte hänt så mycket sedan dess. Ja, och vad är det som är så speciellt med den på ett sätt? Nej men alltså som sagt förutom det att det känns som att nu har vi äntligen börjat bygga lite mer cykelbanor inne i stadsmiljön. Men det var ju en lång tid där det kändes som att det enda som byggdes nytt var att man byggde väldigt mycket cykelbanor i de nya bostadsområdena där det inte fanns några intressekonflikter. Men här har man ju faktiskt ändå, det här är ju en väldigt bra cykelbana i befintlig miljö. Och det är väl mycket det som det känns som Malmö kommer att behöva kommande år. Att vi måste bygga ikapp cykelinfrastrukturen även inne i Malmö. Där det ju faktiskt är på något sätt flest målpunkter för cyklister. Ja, det känns som att det saknas cykelinfrastruktur i den delen av stan där det faktiskt är mest cyklister på minst yta. Ja men precis. Så är det ju. Den delen som byggdes liksom innan Malmö faktiskt blev en cykelstad. Och här är lite kul, ja precis. Här, minns, det var väl också som sagt när cykelbanan byggdes här för 10 år sedan tog pengarna slut. Då fick man göra den här varianten som väl blev lite... Ja, betongkantstöd markerar kanten mot vanliga körbanan. Och det anses av vissa som lite fult eller för billigt. Ja, precis. Alltså, ja, men det är klart att stadsmiljön är ju trevligare där nere. Men det här är ju en sån lösning som... Ja, man byggde ju den då temporärt för att det behövde sparas pengar. Men det har blivit en väldigt bra cykelbana. Jag tror att ska vi komma ikapp och faktiskt bygga den cykelinfrastruktur som Malmö måste bygga så måste vi kunna tänka lite mer så här i fler delar av stan också. Att vi bygger de här enkla cykelbanorna så att vi kan få dem på plats nu i närtid. Vi behöver inte hålla på och riva upp asfalt och sätta ny kantsten och sånt som ju dels kostar pengar men faktiskt också belastar miljön. Ja. Utan istället få ut stora mängder cykelinfrastruktur snabbt. Ja, funktionen här är ju lika bra som längre bort. Ja. Så det här borde ju vara ett bra sätt att snabbt få ut många kilometer cykelbana. Ja men så är det. Alltså man tittar på de här europeiska städerna som nu kanske framförallt efter pandemin skulle ställa om och göra väldigt mycket cykelbana. Så var det ju så man gjorde. Att man började enkelt att göra pop-up cykelbanor som man sen har permanentat i vissa delar med liksom att bygga om. I vissa delar har man sett att det har räckt med att måla eller jobba med GSM-stöd. Så jag tror att det är ju en fråga som vi i Centerpartiet har lyft mycket i Malmö. Att vi måste kunna titta på hur kan vi snabbt förverkliga saker. Det finns ju en del cykelbanor som verkligen har dragits i långbänk som har pratats om i 10-15 år liksom, men som aldrig blir av. Och där borde man kunna titta på hur kan vi göra det här mer. Ja, vi är på väg till en sån cykelbana nu. Ja. En sån gata. Föreningsgatan har ju cykelbana på en ganska kort bit. Men det har varit tal om det, att förlänga den i ganska många år. Ja, precis. Ja, men det är ju en typisk sån som känns som att den
Där skulle man ju vilja göra någonting för länge sedan. För det är ju på något sätt liksom en av Malmös viktigaste genomfartssträckor. Framförallt för cyklister, tänker jag, och knyter ihop många olika stadsdelar. Men där finns det ju, den kopplingen saknas ju helt. Så att där hade man ju absolut kunnat göra det för länge sedan. Och jag tänker att risken är ju nu att tanken var att den skulle ingå i storstadspaketet och de cykelbanorna som byggs nu. Men den har liksom skjutits på framtiden där också. Så att jag tror det när jag ser det, att det blir en cykelbana där. Så här skulle man verkligen vilja göra någonting som kan komma på plats så fort som möjligt. Så om Centerpartiet fick bestämma så skulle det vara cykelbana längs hela Föreningsgatan? Ja, vi hade i alla fall sett till att faktiskt accelerera upp utbyggnadstakten. Så att det kommer att bli. Ja. Hur är det? Du är ju trafikplanerare till vardags. Ja. Och hur känner du att den rollen krockar någonting med din roll som politiker där du kanske har högre ambitioner? Nej, det skulle jag inte säga. Jag skulle snarare säga att det har liksom hjälpt Centerpartiet att få en bättre och mer realistisk politik. Där vi faktiskt kan presentera förslag som är genomförbara. Eftersom vi har liksom en bred, det är inte bara jag som har liksom en bred kompetens där, men att vi har liksom i och med att vi sitter i opposition så har vi ju inte tillgång till alla tjänstemännen som styret har för att komma med sina förslag. Men vi har ändå kunnat lägga ganska många förslag eftersom då jag och några till i Centerpartiet har ganska bra koll på frågorna. Så. Sen är det klart att ibland så kan jag känna att som man fastnar lite grann också i tråkiga detaljer när det är mycket lättare att stå på barrikaden och skrika att nu ska alla bilar bort och cyklar ska in. Men så vet man ju det, vi har ju lagstiftning om handikapparkering och det ska komma in godstransporter och sånt. Sophantering. Precis. Så att man blir ju till viss del lite tråkig som politiker för att man har lite bra koll på frågorna. Ja. Centerpartiet är ju ett grönt mittenparti och i Malmö så är det ju mycket cykelfrågor. Ja. Miljöpartiet är också ett grönt mittenparti med lite fokus på cykel. Hur skiljer ni er åt? Alltså i stort tror jag vi är ju ett liberalt parti medan Miljöpartiet i många fall ligger betydligt längre till vänster än vad vi gör. Så att när det kommer till liksom de ekonomiska frågorna och de sociala frågorna så står vi ibland väldigt långt ifrån varandra. Men när det kommer till just cykelfrågor så har vi har ju båda väldigt höga ambitioner. Sen så menar jag då att Centerpartiet kanske i större utsträckning är liksom beredda att lite grann kompromissa med en del saker för att faktiskt kunna förverkliga det. Medan Miljöpartiet ofta låter det bästa vara det godas fiende och det blir ingenting. Så med Centerpartiet i styret så hade det blivit mer cykelbanor? Ja, men som sagt, som vi pratade om innan, jag tror att vi måste liksom våga tänka nytt och vi hittar lite lösningar för hur vi kan bygga fler enkla cykelbanor som på sikt kan permanentas. Men att vi i ett första skede, det är viktigt att få ut cykelinfrastrukturen. För att vi måste liksom svara upp så att det inte blir så att kapacitetsbrister i cykelnätet gör att folk väljer att inte cykla. Ja, nu är vi framme vid Värnhemstorget och här kommer det hända lite grejer framöver. Ja, men precis. Nu cyklar vi faktiskt på en gata som ska bli cykelbana i framtiden. Ja, exakt. Och den ska hänga ihop med cykelbanan vi kommer fram till som är precis nybyggd. Den är inte ens öppnad än, utan den väntar på invigning. Och här har vi ju en helt annan gatumiljö idag än vad det var för ett halvår sedan. Ja, nej, men precis. Det här är ju som sagt första gången på länge känns det som man bygger nya cykelbanor i befintlig miljö i Malmö. Och det här var ju en väldigt tråkig gata med fokus på transport framförallt som nu har blivit en mycket trevligare gatumiljö. Vilket cykel är ju, det bidrar liksom till stadsmiljön på ett sätt. Det är en sak som man inte tänker på utan man ser cykel som ett transportmedel bara. Men just att cykel är ju en viktig del av Malmös kultur som vi nog måste försöka värna mer. Ja, det är många som missar att cykel faktiskt är en del av en grön omställning som ger ett bättre samhällsklimat egentligen. Ja, men både det men också att liksom en stad med mycket cyklister blir också en väldigt trevlig stad. Om vi fortsätter att prata politik, vilket
Vilka partier skulle ni helst vilja samarbeta med? Ja, men alltså vi tillhör ju oppositionen och har ju sagt att vi gärna vill ha ett maktskifte i Malmö för att det finns mycket att ta tag i. Kanske framför allt när vi pratar om skola, vi pratar företagande, vi pratar människor komma i jobb. Där ser vi att vi måste ha ett maktskifte. Men sen så har vi sagt att vi är öppen för att samarbeta med alla som vill ha ett grönare och friare Malmö. Det viktiga är att vi vill ha politiskt inflytande i ett styre. Vi är inte intresserade av att bara få kommunalrådsposter men inget inflytande på våra förslag. Så om det är så att cykelfrågorna skulle bli lidande i ett borgerligt samarbete, skulle ni kunna tänka er att göra upp med till exempel Miljöpartiet? Ja, men vi är öppna för olika lösningar. I Stockholm hade man ju ett blågrönt styre till exempel. Det funkade väldigt bra enligt våra partikamrater där. Sen tänker jag att Centerpartiet är ju en garant för att cykelfrågor inte blir lidande i ett styre oavsett vilken färg. Nu cyklar vi på Kungsgatan i Malmö som är en sån gammal klassisk cykelbana som går just genom en parkmiljö. Och det är ju trevligt i vissa lägen, men i andra lägen kanske det inte är så praktiskt. Nej, det är väl dels som cyklist, men sen tänker jag också som parkbesökare. Så precis som att vi vill ha vägarna fredade från, eller parkerna fredade från bilvägar, så vill vi ha parkerna fredade från liksom de snabbaste cyklisterna så att man ändå kan strosa här utan att känna att man håller på att bli påcyklad. Ja, det kanske inte är optimalt att cykelpendla genom Malmös parker, utan det hade varit bättre att cykla samma väg som man kör bil. Ja, men precis. Vi har väl en förhoppning att det ska komma en cykelbana uppe nu längs Drottninggatan här för att avlasta den här. Det här med liksom att cykla under träd har ju också sin nackdel på hösten när löven blir blöta. Så att, Ja, det regnar ner en del och på vissa ställen finns det ju kastanjeträd och då helt plötsligt är det kastanjer som hamnar på cykelbanan och kan orsaka punkteringar till exempel. Ja, men precis. Men just blöta löv är ju faktiskt en reell fara som många underskattar. Mm. Nej, men jag tänker, det här är ju söndag förmiddag så att det är rätt lugnt. Men annars är det här ett väldigt hårt trafikerat cykelstråk. Ja, precis. Som ju lite grann visar på något sätt att cykelmalmö har blivit för stort för många av våra cykelbanor. Att vi behöver verkligen göra de här satsningarna för att man ska inte underskatta det hur trängsel och farliga situationer och så får folk att faktiskt välja bort cykeln. Kanske framför allt tänker de som är lite äldre eller de som tycker att det kan vara lite jobbigt att ge sig ut i trafiken. Ja, vi vill ju att alla ska kunna cykla, både gammal som ung. Ja. Inte bara vi tjusiga medelålders män, utan även de som inte är lika hemma i trafiken ska ju kunna känna sig trygga och säkra. Och det är väl också en anledning till att många inte cyklar, just att man känner sig inte trygg i trafiken. Ja, nej men precis. Och det är ju, får väl vara en nackdel med en ökad cykling, att det blir liksom, tempot blir högre, det blir mer. Så därför måste vi också möta upp det med mer cykelinfrastruktur. Och cykelinfrastruktur kostar pengar och därmed då så propagerar ni för de här snabba, det som kallas ibland pop-up cykelbanor. Ja, men bland annat. Sen så på vissa ställen så är det klart att där måste vi ju kanske göra lite större ombyggnad för att det ska finnas. Men där det går tycker vi att en enkel pop-up cykelbana är bättre än ingen cykelbana. Malmös cykelvägnät är ju faktiskt ganska långt om man tittar på antalet kilometer. Men i praktiken så är det ju inte alltid de faktiskt hänger ihop om man cyklar från punkt A till punkt B. Att det kan vara mycket. Känner du att då kan pop-up cykelvägar vara en lösning då för att knyta ihop de här? Ja, men precis. Alltså antingen ren pop-up eller att man gör en enklare variant som man hade på Sankt Knutsväg. Ett förslag som vi har lagt till exempel här i Spångatan nu när Frisgatan har blivit gågata. Ja. Så har vi sagt att vi gärna vill att man ska göra Spångatan till bygga en cykelbana där. Och där skulle man kunna, har vi då tittat på ett förslag som innefattar att man gör det på ett enklare sätt. Ja, men hur är det förslaget tagits emot? Nej, det togs inte alls emot. Där har man ju då sagt att man tänker att man ska göra någon form av cykelgata istället. Problemet som vi ser med cykelgator är att det måste göras på rätt ställe och att om vi återgår till det här med att man ska kunna komma ut och cykla i trafiken även som cykelovan för barn till exempel, så
är ju trots allt separerade cykelbanor mycket mer förlåtande mot de som är lite mindre trafikvana. Ja, det är ju tyvärr så att i blandad trafik så är det oftast störst går först. Ja, Och då är det precis. ju bilarna som tar plats. Ja, men precis. Även om det enligt reglerna är det ju så att bilar ska väja för cyklister cyklar på cykelgator. Men det vet jag av erfarenhet att det är inte alltid så i verkligheten. Ja, nej, precis. Nej, men då tänker jag att man även som förälder vill kunna känna sig trygg med att släppa ut sina barn och veta att de inte ska behöva cykla tillsammans med bilar. Ja. Och nu har vi kommit fram till Malmö stads cykelrondell som inte är en rondell utan bara en pinne mitt i cykelbanan. Och här tänkte vi stanna och prata lite. Ja, då sitter jag här med Martin längs Kaptensgatans cykelbana. Då tänkte jag passa på att fråga dig, vad tycker du är det bästa med att cykla i Malmö? Men alltså det bästa med att cykla i Malmö är ju ändå att det är så nära till allting. Att allting faktiskt finns inom cykelavstånd. Och sen så är jag uppväxt i Östersund som är en enda lång backe. Så att det här med att det är platt är ju inte underskatta. Och om vi då vänder på det, vad är det sämsta med att cykla i Malmö? Men alltså, det sämsta i Malmö är ju att det fortfarande finns väldigt många sträckor där biltrafiken kan köra rakt och prioriterat medan cyklister som ska ha samma sträcka måste cykla in på massa villagator och cykla genom bostadsområden och zigzacka och orientera sig, cykla över smågatsten. Så där har vi fortfarande en rätt lång väg framåt. Ja, vi sitter ju längs en av de här cykelbanorna som går genom ett lite så här parkområde. Och här korsar det ju då Kungsgatan där det är väldigt många cyklister som cyklar också. Och det blir väldigt många cyklister i en enda punkt. Vad har ni för lösning på det? Men jag tänker alltså, det här är på något sätt det tydligaste exemplet på att Malmö har liksom blivit har växt ur sin cykelkostym och vi måste göra satsningar. Och vi tror ju mycket på den här som kommer nu med supercykelstråket som ska ersätta den här. Där vi har tydligt sagt att vi gärna ser att det ligger längs med Drottninggatan för att då att cyklarna och bilarna ska kunna köra på samma sträcka där det redan finns en prioritering. Så man kan avlasta de här mer rekreativa stråken. Att de kan användas mer för ovana cyklister som vill cykla i lite lugnare takt. Så om Centerpartiet hade fått styra 2025 så är det en sak som ni hade velat genomföra då? Ja, men bland annat. Jag tror alltså, det finns ju väldigt mycket att göra i Cykelmalmö om vi ska liksom, nå någon slags målbild Köpenhamn som man ju ändå har. Där cykeln verkligen är liksom det högst prioriterade trafikslaget. Och där tänker jag att det blir ju alltid liksom, till syvende och sist en fråga om lite resurser. Var kan man börja? Liksom, vad funkar? Men vi hade ju velat satsa mer och accelerera upp så att vi faktiskt har en tydlig målbild i Malmö. Det har vi inte haft sedan det förra cykelprogrammet som ju gick ut för ett antal år sedan. Och att man har den här idén om hur vi kan bygga ihop cykelnätet på ett bra sätt. Där tror jag vi måste bli mycket bättre och ha en tydlig cykelplan för Malmö. Ja, för Malmö har ingen cykelplan idag. Nej, precis. Det är sagt att den ska ingå i trafikplanen i stort, men idén om det framtida cykelnätet, prioriteringar, tillskott av medel och sånt saknas fortfarande, utan det är inom storstadspaketet som man bygger cykel. Vilket är väldigt bra, men jag tror att vi måste göra mer. Sen ska vi inte sticka under stolen med att det finns stora ekonomiska problem i Malmö som vi måste komma till bukt med, och det är väl där vi menar också att där kommer ju våra andra politik in kring hur vi får folk i jobb, hur vi ser till att Malmö blir en bättre stad för företag så att vi kan få in mer intäkter. För till syvende och sist är det ju politik handlar ju om mer än bara cykel. Även om cykel är den roligaste delen. Ja. Om vi ser på det i ett längre perspektiv, kanske 15 år. Hur ser Centerpartiet på Malmö stad 2040 med cykling? Ja, men alltså, målbilden måste ju vara att cykeln ska vara förstahandsvalet för så många som möjligt. Och ofta så får man ju, när man pratar om att vi ska bygga med cykel, så kommer det ju motargumentet, men alla kan inte cykla. Men då, om man vänder på det, att hur bygger vi en stad där så många som möjligt kan cykla? Och då handlar det både om att cykeln ska vara smidigare, man ska känna att man inte behöver
som sagt, skumpa fram på smågatsten eller ligga bakom en bil i blandtrafik utan att det faktiskt ska finnas. Det ska vara säkert, man ska känna sig prioriterad. Där har vi de här nya supercykelstråken som man ju har planerat. Som vi ju än så länge bara finns liksom som någon slags teori. De är väl kanske den första delen för att realisera Malmös framtida cykelnät. Till det så behöver vi också göra en del satsningar på cykel i innerstaden. Centerpartiet har ju till exempel sagt att vi vill att hela Malmös innerstad ska vara bilfri. Förutom då de gatorna som trafikeras av kollektivtrafik. Och att man istället ska ha gång- eller cykelgator i innerstan. Just för att det ska vara en trevligare miljö men också bli lättare att ta sig fram på cykel och till fots. Ja, det finns ju bra exempel från Nederländerna till exempel. Städer som har gjort stadskärnan bilfri och fått jättebra resultat. Mm. Ja, nej men precis. Och det är väl det vi menar också. Att se till, innan så har det varit väldigt mycket att bilar har varit en fråga om miljö bara. För oss i Centerpartiet så menar vi att det är en större fråga än så. Att det är en fråga om stadsmiljö kanske. Vi bygger trevliga städer, vi bygger städer som folk vill bo i, som folk vill besöka. För att det är någonstans där vi är en bra och progressiv stad i Sverige. Men tittar vi på hur det ser ut i resten av Europa så blir vi omsprungna av många städer nu här. I att man gör större avstängningar av genomfartsgator. Man låter cykeln ta plats. Och man vågar satsa mer på gångcykel och kollektivtrafik. Och där tror jag att om vi inte liksom börjar blicka mer ut över Europa och faktiskt våga göra mer så kommer vi att tappa den här liksom ledartröjan som Malmö trots allt ändå har i många fall. Ja, Malmö ska ju invånarmässigt växa med kanske 100 000 människor de närmaste 10 åren. Och om lika stor procentandel av dem kör bil som det gör idag så har vi ju många tusen nya bilar som måste få plats någonstans. Och hur löser man det? Ja, nej men det går ju inte. Och framförallt inte för oss i Centerpartiet som ju inte heller vill att Malmö ska växa på Europas bästa åkermark. Utan vi vill ju att Malmö ska växa inåt och uppåt som vi brukar säga. Vi ska titta på förtätning av gamla industriområden, men vi ska också kunna bygga högre. Men det innebär ju också att väldigt många mer människor kommer att dela på den infrastruktur vi har. Och där är ju cykel då ett av de mer yteffektiva sätten att transportera sig. Och också liksom att det finns en frihetsfråga i det. Cykeln är nyckeln till friheten som det heter. Det ligger mycket i det. Som liberalt parti så lyfter vi också gärna den. Liksom att cykel är ett transportmedel som man kan köra utan körkort till exempel. Och då är ni också öppna för olika typer av sådana här lånecykelsystem också. Att ge människor tillgång till cyklar. Alltså människor som kanske inte har tillgång till en cykel. Att man ska kunna få tillgång till cykeln via staden. Ja, men nu har vi gjort dessutom det systemet som vi har nu är väldigt bra. För det är ju i princip självfinansierande också. Så att det är ju väldigt billigt att hyra en cykel. Så att det tycker vi är en bra. Och ser gärna att det kan byggas ut. Men också att man kan öppna upp för andra former av liksom, delningssystem som kommer från privat håll. Det är ju en fråga. På den frågan kan man också komma in på till exempel elsparkcyklar. Som har liksom blivit ett komplement. Ja, som en del ser som ett ont komplement. Det är väl bara Centerpartiet tror jag, som har varit positiva till det. Men det är ju trots allt det är någonstans där som framtidens mobilitet ligger. Och det behöver inte vara just elsparkcyklar. Det kan vara andra former också. Men det här att du kan hämta upp ditt fordon på en stans och du kan lämna den någon annanstans. Du kan ta det fordon som passar din resa just här. Det tycker vi är bra. Vi ser ju den här utbyggnaden nu av delningsmobilitet som man håller på med Mobilitet Malmö till exempel är någonting som är bra. Men till skillnad då från den nuvarande styrelsen så kanske Centerpartiet är än mer positiva till att vi kan få in privata aktörer som också kan göra saker. Det behöver inte vara kommunalt. Utan vi ser gärna att det finns en valfrihet där också. Ja. Hur ser ni på mopeder på cykelbanor? Det finns ju en hel del, de flesta matbuden idag körs ju med en moped, alltså vanlig bensinmoped.
Där har vi nog inget ställningstagande. Hör de hemma på cykelbanor om man ska vara lite krass? Alltså, det beror ju helt på hur fort de kör, tänker jag. Håller de sig till 30 kilometer i timmen så är det. Sen så kan man ju alltid fundera på i framtiden att ska det liksom bensindrivna fordon, att man kan skilja på det. Att eldrivna, just ur ett miljöperspektiv. Samtidigt så när vi börjar prata om att faktiskt flytta ut cykelbanorna och lägga dem i större utsträckning längs med vägarna så finns ju det där ändå. Och mopeder tar ju trots allt mycket mindre plats än biltrafik också. Så att, Finns det någon del av Malmö cykelinfrastruktur som ni vill lyfta fram som vi tycker är ett bra exempel på hur det skulle kunna se ut i framtiden? Ja, men jag tycker alltså som kommer att bli väldigt bra när det är klart, tänker jag, det är ju det här nya första supercykelstråket. Och man kan ju lyfta den delen som väl är mest klar där, ska jag säga, är ju den delen genom Slottsstaden som ju i princip är färdig. Där man jobbar mycket med, man har enkelriktade cykelbanor, men där man faktiskt också har gjort avvägningen att här är det en levande stadsmiljö. Här har man gjort en smalare cykelbana än man egentligen skulle vilja ha för att se till att få möta andra värden. Jag tror att det är väl den viktigaste delen. Att ska vi bygga Malmö? Malmö är en kompakt stad. Alla kan inte... Vi kan inte bygga allting enligt liksom bästa standarden, för då får inte allting plats. Och då på vissa ställen så kanske man helt får flytta på någon funktion. I fallet Regementsgatan, där det finns liksom ett stort anspråk på både kollektivtrafik, cykel men också stadsmiljö, så har alla fått minska ner lite grann på sina utrymmesbehov för att kompromissa och kunna samsas. Jag tror det är ju en viktig del i ett framtida cykelmalmö, att vi måste kunna se till att allting blir good enough. Så hellre kvantitet över kvalitet? Ska vara lite... Jo, men lite så kan man väl se. Och kanske också den bästa cykelbanan är trots allt den som byggs. Ja, jo men verkligen. Jag tänkte vi skulle avrunda lite här. Men jag vill ställa en sista fråga som är lite sådär hypotetisk. Men borde man kunna cykla till Köpenhamn? Det hade ju varit jättetrevligt att kunna göra det. Sen kan man ju fundera på hur många som hade gjort det. Jag tror att det viktigaste är väl kanske att göra det enklare att ta cykeln på tåget. Ja. Tack så jättemycket Martin för att du kom. Vi vill ju som vanligt att ni kommenterar det här inlägget, att ni klickar på knappen för att prenumerera om ni inte redan har gjort det, så missar ni ingen av våra framtida videos. Och har ni några frågor till oss, till Martin, så bara hör av er, så ska vi försöka svara på dem så gott det går. Tack för idag!